flipping, flipping, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Välkommen till en ny vlogg. Idag är en bra dag. Jag ska faktiskt hämta ut min nya cykel. Jag har bytt in min gamla och ska hämta ut en nyare årsmodell. Så jag är på väg till butiken nu. Det blir grymt faktiskt. Se om någon är här. Hallå! Där är du. Kolla vet du, här har vi den. Ja. Lapierre. Ny cykel. Ja. Vad heter den nya då? XR... XR 79, sen heter ju samma sak som gamla Göran. Precis, här står ju gamla. Ja, där står hon. Så den här har jag haft i över 2 år. Den här alltså. Så den ska vi byta in mot en liten uppgraderad modell. Fan, det blir grymt. Ja, men det tror jag. Det tror jag absolut. Blir det ännu snabbare på cykel. Ja. Det var det ingen som hänger med. Nej, jag hoppas inte det då. Nej. Fan, se om man ska dra någon tävling i sommar. Pröva på. Ja, det tycker jag. Det är som lite annorlunda här, säger jag. De har gjort den själva fästningen för bakdämparen. Det är lite ny ram här. Tramper kan vara bra att ha. Det brukar ju vara det. Annars blir det som en sparkcykel då. Ja. Det kan gå lite fort där. Sådär då någonting kanske. Ja. Det är kort, så vill jag ju justera ner sätet lite. Ja, det kanske lite. Säte säger man för fan inte. Det blir en sadel. Sadeln och sadelstolpen. Nu ser det väl bra ut. Det där blir bra det. Det tror jag. Så då byter vi upp från den här gamla till den här pärlan. Så stort tack till Tunture Sweden och Åsarna Ski Bike and Run som gör att jag får låna cyklar och komma hit och få hjälp med service och få grejer och lite sånt där. Det är kanon. Och har ni vägarna förbi här i Åsarna så kan ni svänga förbi affären. Den är ju precis här vid macken. Om ni träffar Wilhelm här. Om ni behöver hjälp med någon service eller köpa cykel eller vad som helst. Det finns ju lite olika cyklar. Här inne ser jag att det står lite cyklar redan. De här antar jag är till salu, va? De här är till salu, det är... Alla storlekar, barncykel och sen går det uppåt, uppåt, uppåt. Ja, precis. Så blir det lite större storlekar längre in. Men där är det snabb, va? Där är det riktigt snabb. Mm. Den är till salu? Den är till salu. Den har William Borum att cykla lite på förra sommaren, så vill ni komma och köpa den så kan ni... Ja, han kan ju inte cykla, alltså. Nej. Han har nog varit väldigt snäll med den cykeln. Ja, det tror jag. Den är nog bättre, väldigt mycket bättre begagnat skick. Ja, ja. Den är nyare efter att ha haft den. Ja, det är nästan så. Med det. Jag tycker om min nya cykel då? Nej, men jag är inte så jävla av och sjuk, inte. Inte? Jag var ironisk. Den är väl jättefin. Mm. Den är ju lila. Vad gör du då? Ja. Det är gödsel och skit i pallkragarna. Katten har väl skit i det hela våren? Ja, skit nyss. Så det luktar satan. I där? Jajamän. Nej. Han gödslar lite till då. Hon, förlåt. Odla lite grönsaker och sallad och grejs här då. Dags för det nu. Mm. Vad är det som går i med? Det är ju någon som surrar här. Det blir bra det. Mm. God dag! En liten pisspaus på cykelturen. Första turen med en ny cykeln. Här står han. Ja, jag är nöjd. Det är jag, det måste jag säga. Det är ju samma cykel i princip då, som förra jag hade. Ungefär samma modell då, men jag tycker ändå att den rullar lite lättare. Jag vet inte om det är inbildning eller sådär, men jag tycker den känns bra. Den här blir det många fina cykelturer på i sommar. Så nu är ute och cyklar på delar av cykelbanan vi har här i Åsarna.
Så att det är trevligt. Ska man basta sen också. Så ja, nu ska jag fortsätta och sen hoppa in i bastun. Jag skulle egentligen ha sprungit idag, men håller fortfarande lite ont i vaden sen löptävlingen jag körde förra lördagen. Så att jag safear lite och cyklar. Jag har brukat haft så där förut, så bara man tar det lite lugnt så går det över. Men det gäller ju bara att och låta det lägga sig först. Lite uppgraderingar är ju på han. Lite större växlar och grejer och sådär. Ute på lite rullskidor. Stakning 2 timmar nu här på eftermiddagen har jag. Vart fin väder nu faktiskt. Det har varit lite ruggigt väder här ett tag, men nu har det varit ganska bra faktiskt. Nästa vecka ska jag även ner till Falun. Det var ju kick-off där då med landslaget i början av veckan. Sen ska jag även upp till Umeå för Emily tar examen. Nej, men annars har träningen flyter på bra tycker jag. Bortsett från att jag inte har kunnat sprunga så mycket då. Med en liten ömmande vad, men idag är det nästan helt bra, så det är skönt. Så snart kan vi springa lite igen. Bränslet tog slut i gräsklipparen, så jag får åka och köpa mer sen. Jag har fått lite frågor om rullskidspetsar. Om hur länge jag kör med dem och hur jag slipar dem och sådär. Och här har vi ett par nya rullskidspetsar. Så här har vi en ny rullskidspets. Kan vi jämföra den mot en gammal vi har. Så ser ni att det är lite skillnad. Jag brukar ju köra med de här i ungefär 2 månader på sommaren då asfalten är ganska mjuk och varm. Då slits de ju mycket långsammare. Men är det kallt och väldigt hård asfalt och om man kör mycket då brukar jag byta lite oftare. Då. Men som på sommaren är det ju minst 2 månader och då brukar jag bara slipa dem efter eller inför varje träningspass. Då. Antingen med en sån här maskin som har en sån här trissa. Eller så finns det handfilar också, men man måste ha, jag tror det är någon slags diamantbeläggning på dem. Eftersom att det här är hård metall, så annars går det inte att slipa dem då. Så att det går att använda dem väldigt länge faktiskt. Se till att inte vässa ner dem för mycket liksom. Alltså man behöver ju inte slipa bort halva spetsen. Då är de ju ganska slut snabbt då. Men så att de håller ju länge, bara man liksom vässar upp dem inför varje träningspass, bara på toppen lite grann. Den här går fortfarande att åka med, bara man slipar upp den lite grann då. Men eftersom jag fick hem nya så ska jag sätta på nya nu inför sommarträningen då. Precis klar med lite styrka. Men det är allt för den här vloggen. Kom ihåg att gilla videon och prenumerera kanalen så syns vi nästa vecka. Ha det bra!
Hej då!